begått ett mord här, va? Ja, jag är en sån här journalist, vet du. Du kan gå förväg, jag har sett, hittat något här. Om stubben! Var är jag? Vem är jag? Var är du så rädd? Jag var till ett sjukhus på saken nu. Okej, kom. Nu ska vi ge oss till sjukhuset. Ja. Det här var lite nedslagen då. Ja, jag ska titta lite närmare på. Det ser inte bra ut. Hjärtat får. Han mår bra, för jag pratade med honom förut, men han har hjärnstillestånd. Han förstår inte vad jag säger. Så. Nej. Ring, ring. Jag måste ta telefonen. Visst. Ursäkta, ursäkta. Ja, hallå? Ja, vi har en som heter Stefan, ja. Ja, han kom in precis nyss. Ja. Mm. Hej då. Ja, det var en kille som ville fråga om Stefan. Vill han Stefan? Nej. Det vill han då. Jaha, vi ska titta närmare på det där. Vänta. Här kan ta min son. Hjärnhinneinflammation hos spädbarn och barn. Nej, han är barn. Nej, han är runt 20 års ålder. Ja, det måste vara inflammation i trumhinnan som har inflammerat hjärnan till ojämnt slemhinna som etcetera ingår det går och som inte delas och återkommer utströmningen blåser och så kan inte göra hjärnan med. Ja. Han har blivit slagen av ett baseballträ i huvudet, tror jag. Jaha, sjukvårdens 737-743 ska titta. Lite senare. Ja visst, vilken tid ungefär jag har fullt upp, så att säga. Ja, jag är tvungen att arbeta nu. Ja visst, jag ska göra rekommendation. Ring mig sen. Ja. Du kan ha mitt nummer allt. Bra, vi ses sen. Hej. Vänta, jag ringer polisen. Ja, men du är polis. Jag ringer chefen. Hej, är det högsta chefen? Jo, jag har hittat en man som har blivit nedslagen här. Han är just på sjukhuset, fast han försvann just, men ja. Ja, och sen doktorn är nedslagen också. Ja. Och han poffar bort och allt, ja. Ja,
Och han har maxi dagströja, pottfrisyr, ring i örat. Menar du doktorn? Nej, inte doktorn! Gubbjäveln! Jaha. Ja, han sa som ner de där två. Han har baseballträ och vita strumpor och pottfrisyr. Och han är nog inte så snygg, tror jag inte. Han har... Jag står ner i ett stup. Ursäkta, men jag hänger utanför fönstret i telefonen. Håll käften. Ja, ja, men du får komma in med förstärkning. Okej. Hej då. Nu jävlar! Ah! Nu till polishuset. Det här var sista gången jag lämnade det här fönstret upp med en orkan ute. Och så har blomman blåst omkull också. Och sen... Jag skulle ha stängt fönstret om inte den där jäveln till polisen hade ringt. Och sen... Här är en idiot! Jag är den en rolig herre. Så sa han. Det är två herrar. Det är två herrar. Jag har varit klart med dig. Okej. In med rum. Nej, ingen rum, men vi kan stå här och prata så. Jo, den här mörden, här mörden. Men sluta prata i munnen på mig! Nej, jag tänkte prata först. Tyst! Nej, jag! Tyst! Ah! Upp med händerna! Upp med händerna, strömmet! Ställ åt väggen! Det här kan bli högsta domstolen för dig. Hej, jag gjorde det åt den! Vatten är tanke! Den idiotiska uppfattningen att döda Stefan och en annan reporter. Mm. Och en läkare. Han ljög. Men varför ville du döda reporten? Mm, det vet jag inte. Och varför dödade du den andra som du tänkte döda bakom en stubbe eller vad det var? Och sen så levde han ändå och så dödade du honom där inne. I polisrätten. Mm. Varför gjorde du så? Jag ville döda honom. Han var vittne mot mig. Varför det? Ja, han kanske var ett vittne mot dig. Men detta blir det grymmaste straffet. Jag dömer dig till fängelsestolen. Nej, nej, nej! Jag dömer dig till... Från och med får du... dödsstraff! Så stänger du av. Kameramannen, men nu ska jag berätta att här ska han bli hängd. Och han är väldigt upphetsad. I snaran. Jag ska bli hängd. Och sen dör han. Jag ska bli hängd. Okej. Hur ska jag hänga mig när jag filmar egentligen? Det får du avgöra. Jag får det. Filma. Ja, just det. Jag är död. Jag var för elak en gång kom jag på. Nej, vad fan. Gerd. De som är med i filmen. Daniel var mördare. Gå iväg. Stefan var offret. Gå iväg. Dennis kan tyvärr inte närmara. Nu kommer Fredrik. Här var polisen. Gå iväg. Sen kommer jag såklart.